Välkomna till dig, Loreen. Det är tydligen så här man ska hälsa på dig nu. Alla gör så här. Nu hälsar ni så här på mig från och med nu. Det är bra. Ja, absolut. Jag hälsar på min rider. Men Loreen, varmt grattis. Vilken grej. Ja, vilken grej. Vad hände? Hur mår du? Jag mår väldigt bra. Ja. Har du hunnit smälta? Ja, men lite. Från och till. Det kommer och går. Det är liksom lite kul. För att man går och så... Åh gud, jag har vunnit. Och så går man tillbaka till det lugna. Fan, vi vann! Så ser mina dagar ut. Mina timmar ut. Från och till. Men känner du att du börjar landa nu i det här? För jag antar att det har varit otroligt hektiskt sen den här historiska segern. Den andra segern i Eurovision Song Contest. Ja, jo då. Alltså, men jo, det har jag väl gjort. Från och till har jag landat. Liksom så. Men det var ganska så mycket som hände efter... vi var nere i London och gjorde PR och sådär. Men du måste förstå, jag har ju varit inne i min bubbla för det här numret. Jag har ju levt i ett halvår. Så har det enda som har existerat för mig har varit den här världen som ni ser här. Också för att det ska vara så autentiskt. Det är nästan lite grann som method acting skulle jag säga. Så förstå själv liksom, när man kommer ut ur det. Det är lite baksmälla nästan kan det bli också. Ja, det är lite så här, vart är jag någonstans? Ja. Lite så. Vart är vi här? Så. Men hur har det varit att leva med dig det senaste halvåret? Tråkigt. nej, men det har liksom inte varit något party så liksom, utan mina rutiner har ju de har varit rätt så hårda så. Det har varit mycket... Ja, det har liksom varit så här, du vet, nu har jag pratat om det hur mycket som helst, men du vet så här, sömn, mat, träning, alla de grejerna så, men också så här att om man ser till vad numret står för och vad jag vill sända ut, alltså för att det ska vara helt rent och liksom äkta så måste jag vara i det spacet, nästan som ett meditativt space, så här, i ett kärleksfullt space. För det är det numret handlar om. Men du när du satt där med dina naglar och när du sjöng så satt vi här hemma och bet på våra naglar av nervositet. Det kan vara en bra bit ifrån så här, det är jättesmidigt. Men det var ju så spännande. Minns du någonting av de här sekunderna innan de ropade upp ditt namn? Alltså det var väldigt intensivt kan jag säga. För det var ju, nerverna i arenan, det var ju så starkt. Liksom. Alla var nervösa. Och du vet, mitt team, vi ska inte snacka med, det var nästan så att jag bara, hörni, nu får ni ta det lugnt. Men du vet, och det är lite därför som jag vet inte om du tänkte på det, men jag liksom var i ett ganska meditativt state of mind just det för att jag kände att jag behöver balansera upp det här. För du vet, så här kändes det runt omkring. Vad händer? Så liksom. Jag bara, det blir som det blir. Det får bli som det blir. Jag tror till och med jag viskade det. Det blir som det blir. Och så bra det blev. Hallå! Och sen när vi är uppe igen och gör numret liksom så fantastiskt. Men du, vi måste nämna vårt kära grannland Finland. Ja, det var ju stor besvikelse. Kan du förstå deras besvikelse? Ja, jag kan det. Du vet, alltså, jag tror så här, du vet, den här typen av forum, med all respekt, det är rätt så intensivt. Uppbyggnaden, så mycket PR som ska göras för alla akter. Du vet, det är nästan, de är som små vackra timglas. Man ser ju att de blir tröttare och tröttare. Det här menar liksom så här, är man inte noggrann med sina rutiner så det har jag fått lära mig the hard way, darling. Men alltså att, då orkar inte psyket och den fysiska kroppen. Så därför måste man måste fördela sin energi rätt. Men jag kan förstå. För att han var så upphypad. Allting var så upphypat. Liksom så det roliga var, eller inte så roligt, efter vi hade vunnit och vi var på väg till scenen så var planen att jag skulle in krama på honom. Men liksom, då såg att han hade händerna liksom, så han var väldigt ledsen. Så. Men nu har vi ju kontakt så vi ska ta en kaffe i Helsinki så livet leker. Du ser, allt löser sig. Men påverkar det här efterspelet någonting med din glädje som har varit? Att det har varit lite tjafs även efteråt med juryröster hit och folkets röster dit och så? Nej, alltså man måste vara lite ödmjuk. Så jag kan tänka mig de fansen eller de som trodde på Kajra, de är ju besvikna också. Det är så att alla har ju sin process. Som i alla tävlingar. Ja, så man får bearbeta det. Är man frustrerad så får man ta ut sin frustration. Det är liksom, that's the beauty of freedom, darling. Men du, den här låten, alltså den toppar listorna, den spelas hur mycket som helst. Ja. Vad betyder den för dig? Låten? Ja. Jag menar så, för det första så jag är ju sån. Liksom, så att jag förälskar mig liksom, i musik kan man säga. Så det är en stor förälskelse. Det kände jag redan när det roliga var att jag kände
precis på samma sätt någonstans i kroppen som jag gjorde med Euphoria första gången jag hörde den. Nästan så att jag blev lite nervös så att jag stängde av halvvägs. Jag bara, så, nu ska vi inte lyssna. Men så att vad det betyder väldigt mycket för mig. Jag har ju levt den här låten. Den är del utav mig. Så. Det är ju en dunderhit. Jag menar, den klättrade ju på listorna runt om i Europa redan före segern. Den fanns med på listorna där. Ja, jag spelas väldigt många gånger. Men hur tänker du nu framåt? Tänker du, hur ska jag förvalta det här nu? Ja, alltså så jag tänker strategiskt, va? Nej, men alltså det som du frågar mig vad som händer nu framåt. Ja. Med musik. Jag längtar efter att gå in i studion och skapa mer, så det ska jag få göra. Men också få gå ut och träffa publiken. I'm a live artist, darling. Så att jag ska ut och spela lite grann i sommar. Så blir det turné? Det blir en turné. Det blir en Europa-turné i november. Det är inte så långt. Alltså, november det går snabbt. Tiden går fort. Så det ska bli kul. Alltså Europa-turné efter sommaren då, eller i höst? Ja, vad kul. Med start på november. Wow. Ja, du vet. Men, international, va? Ja. Men du ligger det någon... Du är ju väldigt nära naturen och pratar mycket om meditation och sådär. Ja. Men det här innebär en press för dig att du har en andra vinst nu. Det har blivit historiskt. Kommer det någonting som också kan vara lite tungt att bära, eller är allting bara fantastiskt? Alltså, du vet, alltså, om jag säger så här, allting bara... Alltså, allting är fantastiskt och toppat i stunder, om man säger så. Sen så har jag mina sätt att jorda mig liksom, där jag liksom landar. Och det är så jag hittar balans. Så att, var det som var din fråga? Ja, men om det kommer någon ökad press på en? Nej. Eller känner du att du njuter av det till fullo? Jag känner att jag njuter av det till fullo, men det är det jag menar i stunder. Sen så tycker jag om att jorda mig själv liksom, och säga så här, du vet, det här var mitt jobb och min uppgift är det här. Liksom, så jag ska vara helt ärlig med dig. Så det var i hela min känsla under den här perioden att, så här, att jag är en kreatör och min uppgift är att se till att få er att känna någonting. Och det är ganska skönt att ha that state of mind. Därför så fort man går in och säger så, titta på mig och kolla här står jag och kolla snygga. Så då börjar man förstöra det autentiska i det kreativa. Då är det inte rent längre. Vi märker på dig att du vill möta din publik. Ja. Alltså, jag tänker inte minst den här turnén. Men du fick ju möta Folkets jubel igår i Kungsträdgården. Vi ska höra lite vad några av dem som var där för att gratulera dig och fira dig, hur det lät. Åh, herregud. Vad vill ni hälsa till Loreen? Att hon sjunger jättebra. Ja. Och vi älskar henne. Ja. Loreen, du är bäst. Hela Marocko hälsa på dig. Du är helt otrolig och vi är så stolta över dig och det ska bli så kul att ha Eurovision här i Sverige igen nästa år. Hoppas på en riktig folkfest. Du är amazing. Loreen, alla vi här utanför, vi älskar dig. Jag vill hälsa att det du gör betyder mycket mer än du någonsin kan förstå och kan begripa för det här landet. För vi står för så bra grejer och sån kärlek och det gör mig så fruktansvärt stolt för att jag är svensk. Och du är stor del av det. Talar för oss alla där. Vilken kärlek, hur känns det här? Det var ju helt fantastiskt. Så du vet... Jag är den typen av kreatör som gillar att skapa för att kunna connecta. Liksom, jag är en people's person. Jag ser på en gång om det är en vibe, om man har hittat hem, om man har hittat fram. Liksom, så. Och det är min stora passion. Så. Men sen är jag också glad över att för du vet, numret står ju för så mycket. Och att Sverige skickar ett sånt här nummer och en sån här trollunge till Eurovision säger ganska så mycket om oss som land. Liksom. Och vad vi representerar, vad vi står för. Vad det jag försökte säga igår. Om liksom så här, men du vet, medmänsklighet, alltså, inkludering, liksom, det är så mycket vackert som där. Natur, vår kärlek till naturen, respekt för det, Greta Thunberg, hej, hej, hej på dig. Alltså, jag menar, och det skickar ni iväg till Eurovision. Och så connectar vi med resten av världen. Vi gillar den här trollungen. Ja, verkligen. Ja. Kolla håret! Men du, Loreen, det blir Eurovision i Sverige nästa år ju, tack vare detta. Kommer du att ha någon roll där, tror du? Ja, det hoppas jag. Programledare?
Varför inte? Ja, men vad tror ni? Ja, välkomna till Eurovision, va? Ja. Du ser. Jag tror. Vi får se. Jag slipar lite på det kanske. Men jag tycker att det är... Vi får försöka crash course, vi allihopa. Ni får crash course. Jag tycker du hade det redan där. Jag kände som att vi var hemma där. Men kanske Loreen och Abba tillsammans. Varför inte? Jag gillar vad det här är på väg någonstans. Ja. Fortsätt. Vi kommer med förslagen. Men du, vi unnar dig verkligen nu lite lugn och ro också. Och den har vi förstått att du hittar på Gotland bland annat. Ja, det gör jag. Det gör jag. Men jag måste säga, om jag får flika in. För folk säger, är du inte trött? Du måste vara så trött. Men jag måste säga, du vet, när man inte kompromissar på det man gör. När man älskar det man gör. Det här älskar jag. Och att skapa det älskar jag. Då är det en annan typen av trött. Det är den där vackra, fina, trötta känslan. Liksom. Inte där, herregud, vad ska jag göra nu? Det är liksom... Det är glädjetrött. Glädjetrött, så alltså. Ja, men skönt att ha lite kortare naglar också när du ska... Det här är synd. Så. Det blir så mycket smidigare. Ja, vi kröner dig här med till Queen of Eurovision. Tack. Grattis. A queen I am. Yes.